Vad är det här för några fruktbruna grejer? Åh nej, kolla på mina skor! Mina då? Vi kan köra här. Ser inte det? Ja, vi kan se. Alla vi är vita och svarta. Kolla, det är ett hus där. Vad händer? Tjena. Ett hus! Ja. Vi kan inte gå in där. Det är några som är här. Fort. Jag såg dem. Okej. Jag kan köra här. Det är väldigt svårt här, men allting är ju svart. Och kolla! Herregud! Man såg tyvärr ingenting, det var för mörkt. Den flygande mattan. Och så trycker man på knappen och allting flyger iväg. Och flyger så fort. Och vinden vänder håll. Den